gäller AI för hållbar utveckling gäller kopplat till regioner och kommuner så tror jag att ett viktigt område man skulle kunna få väldigt mycket nytta är det här att förstå de olika både liksom beslutsdokument, eller så här, policydokument, styrdokument och så vidare, men också att kunna få bättre underlag att fatta bättre beslut, till exempel att kunna göra framtidsscenarion, liksom, om vi fattar det här beslutet, vad blir konsekvenserna av det? Så att man får ett bättre underlag baserat på det här så att vi kan helt enkelt fatta bättre beslut och få en mer hållbar utveckling.